Årets nykomling. De nominerade är Thomas Lindell. Thomas kom in och la ribban direkt när det gäller närvaro på träningar och stort engagemang. Redan i första matchen gav han hunden en utskällning efter att ha blivit utbytt i jakten på mål. En härligt gnällig örebroare som kommer vara viktig i Samp under många år framöver med sin inställning. Marcus Johannesson. Årets värvning i svensk fotboll vågar vi påstå. Trots ynka 2 matcher under säsongen har Marcus bidragit enormt med sin personlighet och erfarenhet i truppen. I stort sett 100% på träningar och ständigt i det vinnande laget. En stor förebild på alla sätt och vis. Se och lär. Nikola Rusicic värvades in för sin vänsterfot och fina blick för spelet. Med ett hjärta av guld ställde Nico upp i ur och skur innan skadorna kom. Hade inte skadorna varit där, och då tror vi att Nikolas namn hade synts frekvent i assistkolumnen, för så bra är det, vet vi att han är. Anders Stenström. Det viskade som en ny bomber i klubben och som han infriat förväntningarna. Under samtliga matcher Anders varit med i så har han bidragit med tyngd, finess och målfarlighet. Tyvärr har skador och andra engagemang satt stopp för de där plus 10 mål som vi hade hoppats på inför säsongen. Men vi hoppas och tror på en ljus framtid i Samp. Kevin Bader. Bara en säsong under bältet men redan en av klubbens viktigaste spelare. I sitt arbete med hemsida och sociala medier har tysken levererat världsklass sedan dag ett. Men inte bara vid sidan av planen Kevin visat sig viktig. Vi får inte glömma hans insatser i försvaret där han både visat ett lugn och stor beslutsamhet som självaste Beckenbauer. Här luktar det Samp-legend. Häftigt, tack så hemskt mycket utav er som har utsett mig till den här nykomlingen. Det kändes i det här sällskapet som att jag var chanslös, måste jag säga, men som 42-åring trodde jag inte jag skulle få årets nykomling i en fotbollsklubb. Jag har aldrig fått årets nykomling någon gång i hela mitt liv, så det här känns ju väldigt speciellt på något sätt. Egentligen kanske cirkeln ska slutas här, att jag tackar för mig och går hem. Nej, det har varit ett omtumlande år för mig. En resa på så sätt att jag, David Fjell som ni alla känner, skickade mig på Messenger och sa att Marcus, jag har en grej här till dig, du måste hänga på. Nej, så.